Gåan morgon. Nu vi en gång gå till Uppstäver. Vi vet inte hur det du skulle läsa några. Men här var en Hellscore konsert som a capella metall. Och Noah han som ända i Sverige sista jutan. Hon han som har orkestret. Det sounds vi är reisne. Vi får checka det ut. כן, זה מעולה, שני איקסים איתם. זה לא סרטון מוצלח במיוחד. להשתזף. Det är käk. Mitt sound fyller 24 där. Men det är mega. Hoppas det ska det. Vi där till ställ nummer 3. Sista framförslan till Hellscore vid där. Det är nog skeg. Fast att det är väl mot dem. Det är därför att man vill uppleva Tel Aviv bara. Så hvis du får möjlighet kan så för vi Hellscore a capella flashmob konsert. Wow. Looks about right. Finns det att ha en slags konsert. Jag helt var en 30 grader där men luftfuktigheten är så hög. Följs bara som 30 för det är som en 23 men ich got over watching your Israel. I ska do hills up north. They are chips. But is this potato? That's weird. Blue potato chips. Learn something new every day. I didn't know blue potatoes existed. Still not quite sure they do. You believe in blue potatoes? I think it's like toxic or something, like nuclear waste. Chernobyl potatoes. Terra blue. It's Terra blue.
say who's straight. Everything you do, you think you're private life. Nothing of the kind. There is no to escape. Watching all the time. They'll let you go. Hey guys, we are Hellscore! We are a metal a cappella choir from Israel. So we sing metal and rock music using our voice only, no musical instruments. And also we are featured in some metal bands albums like Stardust, like like Orphanland, and the latest Amorphous album. It's an amazing album, and yeah, love you all guys. Rock on and metal. Det sista där var i Tel Aviv. Just på det var vi förringen där var Litsa för förra. Och det var alla helvetes mycket kött. Och från en tur utanför. Så det har vi sovlande och nu är klockan 4 så nu får jag köra till norra Israel till what was it called? Summer Fury festivalen. Här i Eli ska spela. Summer Fury 2018. Is this 2018? Han spelar på bussen Sad och vi får checka där ut och kanske kommer att träda. Så see you there. Are you ready, my friend? Getting ready. Det spelar som nummer 2. Och allt är långt försinkat. Vid du har presenterat organisationen har spelat som känner av nästa. Jag fick ju vara på jag ska börja klockan 6. Vi ska gå till spela en klockan i okej. Så långt var det nog inte. Så där får man vidare på såna mikrofoner så här. Do you have any final words? Yeah, have a safe flight. Jag tar med det nu. För att lova till nu börjar jag flytta och kom hemåt. There he is. Hello there, handsome. How much for a little night treat? Okay, så det 20 security control i när kan vi leva och uppleva. Allt skulle kannast. Skräckbär, käppor, batteri, alla laddare, allt som man gör. Vi tar över 2 timmar om att komma till security. Nu har vi 20 minuter till att ställa på våra floppar till ett security-tåg. Ja, så de har en kvart timmar. 3 timmar nästan.
We're trying to tomorrow without showing us rest. Fucking insane. That's Israel for you. Another them door. Found good beer. Before we saw this and done it, they come out. Ska vi köra out. Get your mind. Så kan jag ta målen att ta security i Köpenhamn. Security i Sverige. Så köper jag detta. Nu vill jag gå och ska bo i ett flowfarmens lunch så säger jag att jag kan säga man om israeliska metalserna för ganska. Det som slår mig är att det är nekrobaskar och konversen är öliga väl involverade i. Alltid jag säger, så säger jag säger talbaskar med short så har jag sex tjejer de över frontare av konversen frontkvinnor. Här är Mattias Momer. Metal Battle var Wacken Metal Battle till Summer Fury. Så i förra baskar, Fire var rävliga vanliga. Alltså helt vitt. Och två var early door. Och en var hotbox som Eisen där. Metal Battle. Det är en helt satt. Rävliga fett baskar. En cool baskar och det är jag. Det tårar väl att pröva något nytt. Och jag hade ganska man borde pröva som mer förr. Det tårar väl. Det är Hellscore. Rävliga fett capella. En rävliga fett capella busker. Core. Det är inte kvar vid en riktigt känd busker. Så för att jag som började ut av götterna har det mega festligt. Det var ordentligt steg till det här. Så jag snägar i tårar att det är förr. Samma omtidigt så alltid att absolut är en metallscen och man är värd att checka ut. Jag får öppna och checka man mer ut. Och hoppas att jag släpper att det just för att checka på sin mer ut. Jag har sin bäst i berget till planlägg och någonting. Där hemma, nästa tur är Wacken. Och det är nog fullt med resten. Shopping. Good to be home.